Idag ska vi prata om rennäringens skydd mot vattenkraftens markexploatering. Och det här är ett väldigt intressant ämne på många olika sätt. Inte minst för att vattenkraften är ju ett medel i kampen mot klimatförändringarna. Man kan ha lite olika uppfattningar om hur betydelsefullt det är, men det används och det är ett medel. Och då har man det å ena sidan och å andra sidan så har man ett urfolk och urfolkets rättigheter, alltså samernas och renskötselns rättigheter. De här två intressena står ganska ofta emot varandra och man måste hantera detta på ett bra sätt. Jag vill rikta ett stort tack till SEI, Stockholm Environment Institute, att jag överhuvudtaget får hålla den här föreläsningen. Jag tycker att ni gör ett fantastiskt arbete. Jag har också fått vara med och skriva en rapport tidigare som jag kommer att uppehålla mig vid lite grann här. Jag kommer också hänvisa till den i slutet så att ni som är intresserade mer av detta kan läsa också om hur rennäringens intressen står sig i förhållande till vattenkraften och de exploateringar som redan har gjorts och det som vi har framför oss. Jag är Camilla Wikland och jag är advokat. Jag har arbetat i mer än 20 år faktiskt nu med samiska rättigheter. Och jag är framförallt otroligt stolt över att få vara en företrädare för renskötseln och för samebyarna i de här frågorna. 20 år ungefär med erfarenhet och jag har jobbat med allt från rättigheten till marken till internationella konventioner. Förhållanden mellan Sverige och Norge, skadestånd mot staten. Men kanske det som jag gör allra mest idag och som är mest aktuellt just nu, det är de olika exploateringarna som sker av Sápmi. Och där företräder jag samebyarna i olika miljöprocesser. Och det rör ju sig om, givetvis, det är vattenkraft, men det är också gruvor, det är vindkraft, det är skogen och det finns massor av andra också frågor som måste hanteras rättsligt. En liten agenda för dagen, eller dagens föreläsning. Vi ska prata lite grundläggande om renskötselrätten. Det måste man ha med sig när man går in i den här diskussionen eller berör de här frågorna. Vi ska prata om vattenkraftens miljötillstånd. Och sen så har vi en ny lagstiftning och det handlar om moderna miljövillkor. Det kommer jag också att beröra. Och sen så en viktig fråga här, det är samebyarnas roll i de kommande tillståndsprocesserna då. Speciellt då i enlighet med de moderna miljövillkoren och det som måste ske nu när den nya lagstiftningen är på plats. Så kommer den här tiden ungefär att disponeras och jag räknar med att det kommer ta 45 minuter upp mot en timme ungefär. Om vi då börjar med den grundläggande renskötselrätten. Ja, det vet ni att samer är en etnisk, kulturell och språklig minoritet. Och det finns ett väldigt stort ursprungligt område. Det är Sápmi och det finns i Finland, Norge, Ryssland och Sverige. Så det har skett en omfattande inflyttning till det här området. Och det har gjort att samerna har blivit minoritetsfolk i Sápmi. Och här finns det då olika saker som ska skyddas. Och bland annat så ska näringen, rennäringen, skyddas. Men också jakt och fiske. Och renskötselrätten, det är en, man kan säga, en tidsbegränsad bruksrätt i fastigheten. Och det är grundat på ett bruk av marken som har pågått
sedan urminnes tider. Och den här rätten, den bygger på en sedvana. Och det innebär att den gäller egentligen oavsett om det står någonting i en lag om den. Däremot så brukar jag säga att rätten, den kodifieras, alltså den på något sätt fastställs eller det skrivs om den rätten som redan finns i bland annat rennäringslagen. Men som sagt, den gäller oavsett för den bygger på en sedvana. Och då finns det regler i rennäringslagen som säger, och det är första paragrafen, att samerna har rätt att nyttja mark och vatten till underhåll för sig och sina renar. Och ovanför odlingsgränsen och på renbetesfjället så får man göra detta året runt. Och på andra områden så gäller en tidsbegränsning och det är 1 oktober till 30 april. Och då så får man också utnyttja marker, men där man då ska visa att det finns en sedvanerätt. Och eftersom det handlar om brukande av mark för renskötseln och renarnas behov, så krävs det väldigt stora markarealer när renarna ska flyttas mellan olika betesmarker under hela året. Det krävs alltså stora arealer för att kunna bedriva renskötsel. Och det har väldigt stor betydelse när man tittar på de miljöprocesser som vi driver. En annan sak som är viktig, det är att renskötseln har ett grundlagsskydd. Och det är precis egentligen på samma sätt som med äganderätten. Det anser jag inte är någon skillnad. Det här fastslogs först i skattefjällsmålet för länge sedan. Men sen har det också skett lagförändringar. Och renskötseln är skyddad alltså enligt regeringsformen. 2 kapitlet, 15 paragrafen. Det här innebär att expropriation och andra ingrepp av olika slag, det får bara ske för att, som man säger, tillgodose angelägna allmänna intressen. Man får alltså inte ta den här rätten från samerna hur som helst. Och om man ska göra det, och då sker intresseanvägningar och det är ett stort regelverk kring det, så ska man som samernas, från samernas håll få ersättning, full ersättning för den mark och den inskränkning som det här innebär. Det innebär inte bara någon form av ersättning om man helt förlorar markerna, utan det innebär också ersättning om markanvändningen avsevärt försvåras. Det här är då ett grundlagsskydd som gäller enligt svensk rätt, men det finns också skydd för renskötselrätten enligt internationella konventioner, internationell rätt. Och det kan man ju ha en hel egen föreläsning om, men helt kort här så är det viktigt att poängtera artikel 1 i tilläggsprotokollet till Europakonventionen. Här finns egendomsskyddet fastställt. Och i den här bestämmelsen så gäller att varenda fysisk eller juridisk person ska ha rätt till respekt för sin egendom. Och sen så påminner den här bestämmelsen ganska mycket om den här grundlagsskyddet som finns i Sverige. Alltså, det ska vara ett allmänt angeläget intresse och man ska få ersättning för den inskränkning som en expropriation innebär. Ja, samernas ställning som nationell minoritet och urfolk har ju också erkänts av svenska staten. Och om jag då återkopplar igen till vår grundlag, 1 kapitlet, 2 paragrafen, 6 stycket, så ska det samiska folkets möjlighet att behålla och utveckla sitt eget kultur- och samfundsliv främjas. Det här är vad man kallar ett målstadgande och det innebär inte några liksom direkta konsekvenser eller rättigheter för de berörda. Men bestämmelserna kan ge ledning och tolkning vid andra lagbestämmelser. Därför är det viktigt att även ha med sig den här bestämmelsen.
Sen finns det också en bestämmelse till som jag vill nämna i regeringsformen. Och det är 2 kapitel 12 paragrafen. I den här så står det att om man tillhör en minoritet med hänsyn till etniskt ursprung så får man inte missgynnas på grund av detta. Och det är alltså förbud mot diskriminering och det gäller också för samerna och det gäller när det kommer till frågor som rör renskötselrätten. En annan internationell konvention som ska nämnas här också och som jag och mina kollegor använder ganska mycket ändå i våra olika rättsprocesser. Det är en konvention, en FN-konvention som handlar om civila och politiska rättigheter. Det brukar förkortas ICCPR. Och där finns det också ett skydd för minoriteter. Och där finns det då avgörande från FN:s människorättskommitté. Och då har man fastställt där att rennäringen utgör en väsentlig, man säger en essentiell del av samernas kultur. Vilket alltså då skyddas av den här artikeln. Det man skyddar är att den som tillhör etniska, religiösa eller språkliga minoriteter inte ska förvägras rätten att i gemenskap med andra medlemmar ha sitt eget kulturliv. Och kulturliv är alltså renskötseln ingår i det. Den här konventionen är ratificerad av Sverige och är juridiskt bindande. Och det som framförallt då Sverige gör och som man säger att man gör det är att anpassa lagstiftningen till den här konventionen. Men som jag sa alldeles nyss så går det också att åberopa denna i olika miljöprocesser och hänvisa till den. Och man kan sammanfatta sakerna som har betydelse i den här, med den här konventionen på det här sättet. Det är vissa principer som har fastställts. Och det är att samerna då i det här fallet ska ha konsulterats på ett meningsfullt sätt angående den här inskränkningen som det talar om. Och samrådsförfarandet som ska ha varit omfattande och inneburit ett positivt stöd. Och slutligen också då att den här inskränkningen av gruppens traditionella näring får eller måste förbli ett hållbart försörjningsmedel. Det fanns inte bara för stora ingrepp i själva försörjningsmedlet i näringen, för då ska den inte tillåtas. Och de två första principerna, de bygger ju på eller kan användas när man argumenterar för olika samråd i samrådsprocesser till exempel då i miljöfrågor. Den sista principen, den är mer av en stoppregel som går och åberopa och använda sig av. Det vill säga om det inte längre är hållbart, rennäringen blir hållbart. Ur ett ekonomiskt perspektiv, alltså som försörjningsmedel, så ska inte enligt den här internationella konventionen ingreppet tillåtas. Då ska vi gå över och prata lite grann om miljötillstånd för just vattenkraft. Och det jag pratar om nu, det gäller helt nya vattenkraftverk. Men det gäller också ändringar som är så omfattande att man bedömer att det krävs ett nytt tillstånd helt enkelt. Det är så stora förändringar så det krävs ett nytt tillstånd. Eller så krävs det vad som kallas ändringstillstånd. Så det gäller alltså både och. Och det finns för närvarande inte några planer i Sverige att uppföra nya vattenkraftverk. Men däremot så är det relativt vanligt och jag har en rad sådana pågående processer själv som jag driver där man vill ändra och man vill göra utbyggnad. Och jag kommer återkomma till detta lite löpande men min bestämda uppfattning det är att rennäringen kan påverkas minst lika mycket eller i alla fall lika mycket vid en sån ombyggnad som vid en ny vattenkraftetablering.
Man ska alltså inte förringa den typen av omprövningar eller nya miljötillstånd som handlar om justeringar, tillägg eller ombyggnationer. Reglerna om vattenkraft och tillstånd för dem, de finns i 11 kapitlet miljöbalken. Och vattenverksamhet definieras där i 3 paragrafen, och det krävs att syftet med åtgärden är att förändra vattnets djup eller läge. Så det är vattenverksamhet. Och för att kunna bedriva vattenverksamhet så krävs det några saker. Och nummer 1 så krävs det rådighet över vattnet. Alltså man behöver ha rätt till marken och vattnet innan man kan göra någonting. Jag återkommer strax till det. 2, det krävs tillstånd, miljötillstånd. Och 3, verksamheten behöver uppfylla miljöbalkens krav. Och det här innebär ju då att även om och det här gäller kan man säga för alla olika typer av miljömål också, även om du har ett tillstånd, miljötillstånd, och du följer miljöbalkens krav, så måste du också ha tillgång till marken. Så du kan inte komma och bygga en anläggning eller ett vattenkraftverk på någon annans mark. Det är ju rätt naturligt. Och det här är någonting som är intressant också för samerna och rennäringen. För att när det finns en sameby i ett visst område, ja, då nyttjas marken, och man har ju, som jag sa innan, kan man säga motsvarande rättigheter som äganderätten till den här marken. Och då måste exploatören på något sätt hantera också rådigheten i förhållande till samerna och samebyarna. Det här är någonting som är väldigt, inte så utforskat. Och det är ofta någonting som exploatörerna ska säga, antingen glömmer eller väljer att liksom bortse ifrån i dialogerna med respektive sameby. Och samebyarna tror jag inte heller i alla fall har kunskap om det. Men glöm inte, även om det finns ett miljötillstånd och miljövillkoren följs, så måste man ha rådighet. Och rådigheten, den gäller också i förhållande till rennäringen. Ja, hur går då en sån här miljöprocess till? Det allra första som sker och som ska ske, det är på initiativ av exploatören. Och exploatören måste undersöka hur den här tänkta verksamheten, liksom vilken miljöpåverkan den kan antas få. Och så fort man konstaterar att det finns en risk för att det finns en miljöpåverkan, så ska man upprätta en miljökonsekvensbeskrivning, en fullständig miljökonsekvensbeskrivning. Och sen finns det vissa verksamheter där man anser att det alltid är en sån påverkan. Och en sån verksamhet, det är vattenverksamhet. Så att det är alltid en stor påverkan ur miljöperspektivet. Och då ska det alltid ske, upprättas en fullständig miljökonsekvensbeskrivning. Och för att kunna göra detta då, så behöver den som ska ansöka om tillstånd ha ett avgränsningssamråd. Och då behöver man tidigt i processen alltså, inhämta information så att man förstår till exempel hur omfattande den här miljökonsekvensbeskrivningen ska vara. Och där får man hämta in information om, så att man vet lokaliseringen, var ska den här exploateringen finnas, omfattningen, utformningen, vilka miljöeffekter kan det få, och till exempel vilken påverkan kan detta få på rennäringen. Och de här avgränsningssamråden, de sker med länsstyrelsen, tillsynsmyndigheter och de enskilda som särskilt kan komma att bli berörda av det här exploateringen. Och dessutom då statliga myndigheter, och däribland Sametinget, ska egentligen finnas med här från början.
Och här är ju en ganska intressant fråga då. Vem är det som ska anses vara berörd? Och utgångspunkten ska vara för samebyarna att de är alltid berörda. Så fort det är en exploatering som sker inom deras renskötselområde. Och så gäller också då med vattenkraften. Här kan det uppstå en viss problematik och det är när verksamhetsutövaren, exploatören, inte tycker samma sak. De tycker att samen kanske inte berörs för att det är en liten anpassning och vi gör arbetet under tiden. Renskötseln inte bedrivs i området. Det finns massor av argument. Och då kan det vara så att man inte kallar samebyn till det här inledande samrådet. Och det kan ställa till ganska stora problem. Därför så är det viktigt, och det här kommer jag återkomma till några gånger, viktigt för samebyn att löpande hålla koll på de kungörelser som sker. Och så kan man undra, ska det verkligen behöva vara på det här sättet? Ja, tyvärr. Så man måste titta i ortstidningarna och man kan också titta på mark- och miljödomstolarnas hemsida. Där de då skriver om när det är nya exploateringar på gång och när det är frågan om samrådsprocessen. Så samebyarna är alltid berörda, ska alltid ingå i samråden, men var vaksam för inte alltid exploatören tycker det och bevaka hela tiden de här kungörelserna. Samråden ska ske i god tid innan det väl är dags och det känns ju ofta igen att det är inte så för det är alltid så otroligt bråttom. Och speciellt tycker jag om i vattenmålen så är det är liksom korta tidsintervaller, exploatören har bråttom. Och så ska det inte vara för det ska finnas gott om tid för att ha de här samråden, bestämma vad ska ingå i miljökonsekvensbeskrivningen. Och det här är för att det ska bli meningsfullt. Att det ska finnas en rimlig chans för rennäringen och även andra intressen att faktiskt få säga sitt. Och då kan man återigen återkoppla till de här internationella konventionerna som jag pratade om innan. Där man ju ska få helt enkelt, alltså ska konsulteras på ett meningsfullt sätt. Sametinget har arbetat med detta och det är väldigt bra. Man har tagit fram vissa normer som ska följas. Och det här är också en sak som ett konkret tips. För ibland är det som, ja, men vi har väl ändå gjort tillräckligt, säger exploatören. Och då kan man gå in på Sametingets hemsida, för där finns det väldigt konkreta punkter som exploatörerna ska följa för att man ska anse att man har uppfyllt sin förpliktelse med samråd och även kopplat till miljökonsekvensbeskrivningarna. Och det ligger ju helt offentligt och alla exploatörer bör ha varit inne där och tittat på det. Men det som i alla fall är viktigt det är att samebyarna har deltagit då effektivt i samrådet. Och det ska ha varit ett omfattande samrådsförfarande som då har resulterat i ett positivt stöd för åtgärden hos en majoritet av de rådfrågade. Det här är hämtat också ur de internationella konventionerna. Och sen ska man få så mycket information som man behöver från samebyarnas sida för att kunna fatta ett informerat beslut om projektet. Och också ha en möjlighet att överlämna det som kallas för det fria och informerade samtycket. Det vill säga att man faktiskt kan acceptera ett visst intrång, en viss exploatering vid ett visst fall. Sen så ska man få ha ett effektivt deltagande och ett faktiskt inflytande. Och det här är ju någonting som jag tror de flesta renskötarna som har suttit med i den här typen av dialoger känner igen. Alltså ja, man har en dialog, man diskuterar, men det är ingen som bryr sig om vad samerna och renskötarna säger. Men man ska ha ett faktiskt inflytande. Och för att nå ett effektivt deltagande då så måste man tänka på vissa saker. Det är tidsaspekten som jag sa alldeles nyss. Det handlar om ekonomiska resurser. Och det är någonting som man kan fråga efter. Och jag vill också säga att i princip idag kan man säga att det är en etablerad praxis att samebyns medlemmar får ersättning för det arbetet man lägger ner i samband med samrådsprocesser,
upprättande, granskning av miljökonsekvensbeskrivningar. Man kan också begära få ersättning för sina juridiska ombud i det här skedet. Och det är absolut inte ovanligt att man får det, tvärtom. Även om det inte finns något direkt skyldighet för det. Men säg när ni har den här dialogen med exploatörerna att det här är någonting som man uppfattar som en sedvana idag. Alltså en etablerad princip bland exploatörerna. Och sen då slutligen så enligt Sametinget så ska den samiska kulturen och de samiska rättigheterna och de folkrättsliga principerna respekteras. Och nu känner ni igen det här sedan tidigare. Den traditionella näringen får inte tillintetgöras. Alltså rennäringen måste kunna fortsätta bedrivas. Så det står också på Sametingets hemsida. Dit kan man ju hänvisa också om man har exploatörer som inte är så vana och arbeta med detta. Men det här är liksom samrådsprocessen. Och här är det viktigt för samerna som är berörda, renskötarna, att vara aktiva. Framföra sin åsikt, vara tydliga. Läsa igenom det som skrivs väldigt noga. Och sen får man fundera på, och det finns lite olika ingångsvinklar i detta, om man vill vara delaktig. En del väljer inte vara det alls, och jag har faktiskt full respekt för det. Men man ska också veta att om man är tyst i de här processerna, man inte tittar på miljökonsekvensbeskrivningar, lämnar sin bild, då riskerar man att få tillbaka det senare i processen. För då hämtar exploatören informationen någon annanstans ifrån. Om man är delaktig, vilket jag ändå rekommenderar i de flesta fallen, då ska man vara noga med att alltid läsa igenom allt material, skriva tydligt och får man inte göra justeringar så ska man be att göra ett tillägg. Så det blir otroligt tydligt var man står. Och man ska jobba mycket med de här frågorna, med beskrivningar av hur renskötseln bedrivs i området, hur man kommer att påverkas, så att allt detta blir tydligt i processen. Och som jag sa innan då, se till att få ersättning för det arbetet. Så här har man kommit fram egentligen till arbetet med MKB också. Först gör man det här samrådet, så vet man ungefär hur omfattande ska arbetet med MKB vara, så jobbar man med det. Ibland finns rennäringens frågor i ett särskilt avsnitt i MKB, ibland finns det en enskild rennäringsanalys. Och det är viktigt egentligen för exploatören att den här dokumentationen blir så bra som möjligt. Och det kan man ifrågasätta sig ibland om de verkligen tänker på. För att det är exploatören som har bevisbördan sedan. För att det inte har varit någon eller inte kommer att bli någon påverkan på rennäringen. Och därför så är också kraven egentligen väldigt höga på de här miljökonsekvensbeskrivningarna. Och då kan man ställa sig frågan, och det gör säkert flera som lyssnar nu, men i praktiken så är det ju ganska låg nivå på de här och man kommer liksom undan med det från exploatörernas sida. Och ja, så är det tyvärr, men jag tycker ändå att det är viktigt att hela tiden framhålla detta, för vi måste kämpa för att miljökonsekvensbeskrivningarna håller en rimlig nivå och vi ska begära kompletteringar, och om inte det sker kompletteringar så ska faktiskt argumentet vara i domstolen att det brister i sån grad i de här grundläggande dokumenten som ju ska vara det materialet som domstolen ska göra sin prövning på, så därför så ska själva ansökan avvisas. När vi sen kommer över till sakägarbegreppet, jag kommer strax till själva domstolsprocessen också, men jag flikar in med detta här. Det hänger egentligen ihop med även den här frågan som jag hade innan, vem får vara med på de här samråden. Men jag säger igen, när vi väl kommer lite längre i processen så kommer domstolarna att ha resonera kring sakägarbegreppet. Vem berörs av detta? Och alltid så ska renskötarna, samebyarna, var tydliga med att all exploatering inom deras byområde är de sakägare i avseende alla de prövningarna.
Och jag anser att de alltid på något mer konkret sätt berörs av beslutet i fråga. Och därför så är de sakägare helt enkelt. Och här är det samma sak. Att det förekommer att exploatörer, och just faktiskt har jag haft några fall nu med vattenverksamhet, där inte bara vilket vatten bolag som helst, utan och liksom statliga bolag argumenterar för att rennäringen och renskötarna, samebyn i de här fallen, inte är sakägare. För att det är en sån liten påverkan enligt exploatörens uppfattning. Och som sagt, stå på er, ni är alltid sakägare. Och det här innebär också då när vi kommer lite längre fram i processen att när det ges in en ansökan, ansökan om miljötillstånd, så är det så att det gäller att vara uppmärksam, för inte alltid de här exploatörerna talar om att samebyn är sakägare. Då måste man hela tiden se till att man tittar på kungörelserna som jag nämnde tidigare. Sen är det då mark- och miljödomstolen som prövar de här frågorna. Det kan överklagas sedan till mark- och miljööverdomstolen. Då är vi i Svea hovrätt. Det krävs prövningstillstånd för det. Och sen kommer vi upp också till högsta domstolen i vissa fall. Och det är viktigt att samebyarna yttrar sig alltid i skrift i de här målen. Att man är noga, argumenterar för sin sak. Man ska begära, det kommer och i princip så blir det alltid en muntlig behandling. Man ska begära syn så att man kan vara ute och titta på området. Renskötarna är absolut de bästa sakkunniga här. Och därför är det viktigt att det ges stort utrymme för argumentation från deras sida. Och sen så är det ju så att i de här målen så har man rätt till sina rättegångskostnader i första instans i vart fall. Och därför ska man alltid ha med sig en jurist eller en advokat i de här målen. I vissa fall så behövs det också en sakkunnig som talar ännu mer för samernas sak. Och då är mitt råd där också att föra en dialog med en erfaren jurist om detta, så kan man komma fram till hur man ska hantera den frågan. En annan sak, tips i de här miljöprocesserna, är att sök samarbetspartners. Det finns olika organisationer som man kan ta kontakt med och jobba tillsammans med. Kontakta Länsstyrelsen som ju är tillsynsmyndighet och som också kommer att argumentera kring renskötseln. Sametinget, är det någonting man kan lyfta fram där så att de skriver ett bra yttrande till exempel. Så glöm inte det att också se vad finns det runt omkring för andra aktörer som man kan dra nytta av och utnyttja de kanalerna. I vart fall så slutligen så ska domstolen avgöra om det ska bli ett miljötillstånd eller inte. Och då finns det först allmänna hänsynsregler i andra kapitlet miljöbalken. De är inte särskilt, alltså de är relevanta, men det är inte bestämmelser som vi liksom konkret kan använda i våra rättsprocesser. Förutom möjligtvis lokaliseringsprincipen. Och där handlar det om vilken plats, alltså var ska den här exploateringen ske. Då är ju det lite svårt när det kommer till vattenkraft. Ja, det är frågan om var på älven skulle en exploatering kunna ske. Och här som jag sa så handlar det mycket ju om att bygga om befintliga vattenkraftsverk. Och då blir inte den här bestämmelsen så viktig. Men den är ändå bra att ha med sig enligt min uppfattning. Däremot av betydligt större vikt är då de bestämmelserna som finns i 3 kap. 5 § miljöbalken. Och det är det som kallas för hushållningsreglerna. Här ska det ske enligt lagstiftarens uppfattning eller tanke en avvägning mellan olika önskemål att utnyttja marken. Mark, vatten och liksom miljön runt omkring i övrigt. Då. Och i den här bestämmelsen så anges allmänna intressen som särskilt ska beaktas. Och det här liksom med allmänna intressen, det är alltså intressen som anses
ha en central betydelse för att trygga en mer uthållig användning av naturresurserna och bevara god natur och kulturmiljö och också främja ett ändamålsenligt samhällsbygge. Det är många fina ord. Men det som är av intresse här, det är att rennäringen anses i Sverige vara ett allmänt intresse. Så det är inte bara ett enskilt intresse för den berörda samebyn, utan också ett allmänt, mer upphöjt intresse. Och det gör att bland annat de här skyddsbestämmelserna kan tillämpas. Och i den här bestämmelsen, 3 kap. 5 §, så är det så att mark- och vattenområden som har betydelse för rennäringen ska så långt som möjligt skyddas mot åtgärder som påtagligt försvårar näringens bedrivande. Och enligt andra stycket så ska områden av riksintresse för rennäringen skyddas mot åtgärder som avses i det här första stycket. Och vad innebär detta för skydd då för rennäringen? Ja, för det första så måste man se vad är det som är av betydelse. Och det är områden som på något sätt är viktiga. Jag vill säga först och främst, det handlar inte bara om områden som är utpekade som riksintresse. Det hör man ofta som argument från exploatörernas sida. Men så är det inte. Men det ska vara viktigt på något sätt. Det ska vara viktiga vinterbetesområden med hög kvalitet. Det kan vara kärnområden som inte är utpekade som riksintresse. Trivselområde, det går att argumentera kring detta på olika sätt. Men det ska på något sätt vara av betydelse, vara viktiga områden. Sen har vi då så långt möjligt. Och här ska man då göra en avvägning mellan de här två olika intressena som står mot varandra. Och då tar man hänsyn till de praktiska och ekonomiska konsekvenserna av skyddet. Och här kan det vara lite trixigt för oss att argumentera, vi som jurister och ni renskötare som ska göra detta. För att här finns det också en avsikt att ge utrymme för samhällsekonomiska hänsynstaganden. Och här ligger då till exempel livsmedelsförsörjning, industrins råvaruförsörjning, energiförsörjning och samhällsbyggande. Och ja, energiförsörjningen till exempel då blir viktig när det kommer till vattenkraft. Så här ska det göras en intresseavvägning och ja, det har betydelse att energiförsörjningen är viktig i Sverige. Och jag vill säga också att min bedömning är att det här liksom faller lite tyngre åt vattenkraftens håll nu när också de här frågorna om klimatförändringar och så är aktuella. Sen kommer vi till påtagligt försvåra då. Och då skyddas inte allt. Alltså om det är bagatellartad påverkan så skyddas inte det. Och lite mer konkret då så är det så här att det är bara åtgärder som kan ha en bestående inverkan, negativ inverkan alltså, eller åtgärder som tillfälligt kan ha en mycket stor inverkan som omfattas av det här skyddet. Och det här innebär alltså att rennäringen i det enskilda fallet måste visa att det finns en sån här bestående inverkan eller att en väldigt stor negativ inverkan under en kortare tid. Jag tycker personligen att när vi jobbar med de här frågorna så är det inte så svårt att hitta argumenten för det. För det blir väldigt, väldigt stora ingrepp när exploatörer är och arbetar i känsliga områden för rennäringen. Och när det gäller vattenkraften så får det ofta väldigt stor påverkan under en lång, lång tid. Och kanske i områden helt förstörda. Och nu pratar jag inte om de gamla etableringarna, för så är det ju. Det här är ju jättemycket förstört. Men även faktiskt det som sker idag kan få helt förödande konsekvenser. Och man ska i alla fall ta sig igenom de här olika rekvisiten som vi säger i den här lagstiftningen. Och
En viktig sak att ha med sig här, det är att det måste finnas grundläggande förutsättningar för rennäringen i princip varje sameby. Och då ska man ha en säker tillgång till året runtmarker och vinterbetesmarker för att kunna bedriva sin rennäring. Så det här får man ha med sig i den här avvägningen då. Så det som ska skyddas särskilt, och det här är sånt som lagstiftaren har sagt också, det är flyttleder till exempel, kalvningsland sånt som man nämner, och områden med särskilt goda betesförhållanden. Sen pratar man också om det som är funktionella samband, alltså viktiga områden som om de försvinner så får det en väldigt stor påverkan på hela renskötseln. De ska också garanteras. Så det här är argument för, och så kommer det finnas argument från andra sidan för det ska ske en avvägning helt enkelt. Det ska alltså ske en samlad bedömning sen, domstolen gör det. Och då ska man inte bara ta hänsyn till det lilla påverkan som sker exakt precis kanske vid dammen. Utan det handlar om vägar, kraftledningar, ökad mänsklig närvaro. Allt detta ska vägas in. Både under byggnationen men också sen när allt är klart. Det kan vara lätt att glömma bort det för man tror att det är bara en dammförstärkande åtgärd som ska ske som inte påverkar på sikt. Och det som har betydelse för samebyarna, det är ju att man får direkt betesbortfall, fragmentering av betesmarker, indirekta markförluster genom att renar håller sig från området till exempel. Och mindre betesro. Ja, det finns massor av olika saker hur man påverkas. Och det här som jag sa just nu, det vill säga att det får inte bli vilken påverkan som helst, utan det måste ändå finnas någon form av bärkraftig rennäring kvar. Ja, återigen så vill jag hänvisa till 27 artikeln i ICCPR, alltså de internationella åtagandena som Sverige har. Där det alltså en exploatering inte får ske på sånt sätt att det äventyrar förutsättningar för samebyns fortsatta bedrivande av en ekonomisk bärkraftig rennäring. Och om vi då är där att det påtagligt kommer att försvåra, domstolen ser det, då är nästa moment det är för exploatören att föreslå olika villkor som faktiskt kan skydda rennäringen och göra att det kanske inte blir påtagligt försvårande längre. Och det har ni mött jättemånga olika villkor och de som presenteras av exploatörerna är ofta egentligen helt verkningslösa. Frågor om samråd och annat, det har ju ingen betydelse egentligen. Och det krävs mycket. Verksamhetsutövaren ska visa att samexistensen är möjlig med de här villkoren. Så det är viktigt att ha med sig här, att här kommer också frågan om villkor in, även om det finns speciella bestämmelser om det också då i miljöbalken. Områden som är av intresse, som jag sa tidigare, riksintresse för rennäringen, ska skyddas. Det är andra paragrafer eller andra stycket. Och här kan man ju få känslan av att detta är ett absolut skydd, alltid. Men då är det viktigt att ha med sig att först så ska man visa att det är ett påtagligt försvårande. Man måste liksom ta sig förbi första stycket för att komma ner i den här bestämmelsen. Och här kommer det också då... det är rätt, jag ska säga så, det finns inte så mycket praxis heller på just det här fallet när det är en riksintresse för rennäringen men inte för det andra intresset då. Och ofta, tyvärr, så är det riksintresse även för det som man söker miljötillstånd för eller så blir det under tiden helt enkelt. Ja. Det som man kan säga också här, bara något kort om riksintresse, det är att riksintresse, det behöver inte, ska vi se om jag eventuellt ska byta slide här. Så. Riksintresse, det här är också någonting som man möts av från exploatören eller exploatörernas sida. Det är att ja, det är inte utpekat som riksintresse. Man ser inte det på Sametingets hemsida, så därför så är det inget riksintresse. Det stämmer inte. Utan riksintressebedömning ska ske i varje enskilt fall. Och det här finns det tydliga avgöranden på. Och därför ska samerna alltid argumentera för
hur viktigt området är här. Och man kan också argumentera för att det är alltså av riksintresse trots att det inte är utpekat. Och också tycker jag ganska, alltså det går att vinna framgång med den argumentationen relativt enkelt. Då kommer vi till situationen när det är två riksintressen, vilket väl är det vanligaste då. För att på något sätt så märkligt nog så, även om det inte är riksintresse från början, om vi tar mineraler till exempel eller annat, så blir det av riksintresse det som man söker miljötillstånd för under de här ganska långa rättsprocesserna. Och då är det så här att är det två riksintressen så ska man göra en avvägning och då ska man låta det få företräde som på lämpliga sätt främjar en långsiktig hushållning med marken och vattnet och den fysiska miljön i övrigt. Och det här blir bara aktuellt återigen om verksamheten påtagligt försvårar rennäringens bedrivande. Och man då inte genom de här villkoren som jag nämnde kan liksom förhindra detta. Och här är det, vill jag säga, ett relativt stort utrymme för domstolarnas bedömningar. Och den planerade verksamhetens inverkan på rennäringen bedöms ofta som begränsad och så ges företräde ändå. Alltså det blir mycket skönsmässiga bedömningar från domstolarnas sida. Och det är också så bestämmelsen ser ut. Man ska kunna göra den typen av bedömningar. Men även här då så kan man resonera kring de här internationella konventionerna och att oavsett så får inte den här traditionella näringen riskeras på det sättet som stadgas i bland annat ICCPR. Det handlar inte bara om att rennäringen helt heller omöjliggörs, utan det kan också vara så att det faktiskt krävs väldigt omfattande förändringar för att rennäringen ska kunna fortsätta, så kan man applicera den här bestämmelsen. Till ett bra exempel när det gäller vattenkraft är väl att nej, men nu måste vi flytta med lastbil istället för att flytta på ett traditionellt sätt. Den typen av intrång, påverkan kan man också, då kan man också använda sig av den här regeln. Alltså rennäringen kraftigt försämras eller förändras. Ja, då är det så här att villkor har jag lite grann talat om här. Och skadeförebyggande åtgärder kan man, det är liksom samma sak. Det är viktigt att få med sig de här processerna. Försöka få så bra miljövillkor som möjligt och skadeförebyggande åtgärder. Och jag har sagt det tidigare här, men det är svårt att få helt stopp på den här typen av ombyggnationer till exempel av vattenkraftverk. Och då är det viktigt att lägga stor vikt vid att få bra skadeförebyggande åtgärder och också ekonomisk kompensation. För det kan vara lite lätt att glömma bort här i sammanhanget, för att exploatörerna de pratar ju mest om villkor såklart. Men utöver det så har man också rätt till ekonomisk kompensation. Och det är ersättning för förlust av pågående markanvändning. Alltså så som man använder marken innan den här förändringen sker, det har man rätt för kompensation för. Och då vill jag säga att det är samebierna som ska visa den här skadan. Och här, alltså man har bevisbördan för det. Och här är också exploatörerna ganska snabba med att argumentera för att det finns inget material. Ni har inte kunnat visa den här skadan. Och då är mitt konkreta råd att tidigt dokumentera allting. Skriv dagbok. Filma gärna, ta foton. Jag har ett jättebra exempel från en av processerna som pågår just nu. Där en av renskötarna har tagit jättebra filmer som vi har kunnat använda i renskötseln. Dokumentera. Skriv i dagbok som sagt.
alla utlägg som görs, alla helikopterfakturor och allting, spara alltihopa. Det ska framgå tydligt från helikopterbolaget vad orsaken är till just den här flygningen. Koppla det till den här vattenverksamheten. Ibland så behöver man också en sakkunnig som uttalar sig om detta och säger att det är rimligt att de här kostnaderna har sambyn haft på grund av exploateringen. Det här är någonting som prövas under själva rättegången. Alltså villkor, men också, glöm inte, ekonomisk kompensation. Och det kan vara svårt, alltså innan själva verksamheten har börjat givetvis, att veta om hur skadan ska bli. Ja, då skulle få någon form att uppskatta det. Och det kan också vara svårt att helt slutligt tänka till på villkor. Och det är fullt rimligt. Och därför är det en rekommendation som jag ändå har när det är lite större omfattande miljömål. Det är att få frågan om rennäringens påverkan uppskjuten. Och också då därmed vilka villkor som ska vara och hur den här kompensationen ska vara. Och det brukar domstolar nästan alltid också tycka. Och inte sällan exploatörerna själva också. Så då skjuter man upp den här frågan. Och under tiden som verksamheten pågår så ska då också verksamhetsutövaren göra en utredning. Som sen då ligger till grund för prövningen som ska ske kanske 5 år fram i tiden om man tycker det är lämpligt. Det beror lite grann på hur omfattande den här verksamheten har varit eller förändringen har varit. Och här under den här perioden då, det vill säga prövotiden, så var noga med den här dokumentationen som jag alldeles nyss pratade om. Ja, som jag pratade om här då, så handlar det om också ekonomisk ersättning. Och denna ska betalas för skador som kvarstår sedan förebyggande eller avhjälpande åtgärder utförts av tillståndshavaren. Jag nämnde det här med prövotiden. Och det finns som sagt regler kring det i miljöbalken och min rekommendation är att försöka få till sådan. Sen är det också så här att då har det kommit, ska jag säga, en tillståndsdom. Bolaget får tillstånd att genomföra viss åtgärd och det kan finnas då provisoriska villkor och också bestämmelser om ersättning som ska gälla under den här prövotiden. Och sen sätter arbetet igång och då ska samebyn noga dokumentera och sen så kanske det är 5 år eller något liknande som man får som prövotid. Sen så blir det en ny, kan man säga, rättegång. Nya förhandlingar vid domstolen där man går igenom då vad som har hänt under de här 5 åren och ska man slutligt bestämma ersättning och villkor till samebyn för rennäringens bedrivande. Sen har samebyn också möjlighet, och jag vill bara nämna det här, faktiskt påkalla tillsyn hos tillsynsmyndigheten hos länsstyrelsen. Så ser man under tiden, under den pågående vattenverksamheten, att det är saker som inte fungerar, så var inte sena med att faktiskt begära tillsyn. Så att man kan också agera på det sättet. Jag ska också slutligen här säga någonting om rättegångskostnaderna. För det här är ju någonting som jag tror inte kanske alla känner till. Miljömål generellt sett är lite svåra att hantera på det sättet med en advokat eller en jurist för att samebyn då har inte rätt för ersättning för sina rättegångskostnader. Men just i vattenmål så finns det bestämmelser om detta som gör att i den första instansen, mark- och miljödomstolen, så har samebyn alltid rätt till ersättning för sina rättegångskostnader. Det gäller en advokat, det gäller sakkunnig, det gäller den tiden som renskötarna själva lägger ner. Det handlar om utlägg i form av olika resor och annat. Och det handlar också om tid som man lägger ner under tiden den här liksom rättegången förbereds, och inte bara under själva förhandlingsdagarna. Så allt detta ska man begära ersättning för.
Sen är det så att domstolen gör en skälighetsbedömning, så det är inte säkert att man får ersättning för allt, men man ska begära ersättning för allt. Och så får man sedan se helt enkelt hur mycket ersättning man får. Men utgångspunkten är att varenda krona ska ersättas. När man sedan kommer upp i nästa instans, mark- och miljööverdomstolen, så skiljer det sig lite åt. Om det bara är samebyn som som överklagar, då kommer man att få stå sina egna rättegångskostnader om man förlorar. Men inte exploatörens rättegångskostnader. Och det skiljer sig också då från en vanlig civilmål, för då får man också betala motpartens rättegångskostnader. Och när vi kommer, om det skulle vara exploatören däremot ska jag säga, som överklagar, då har man samma regler att tillämpa som i mark- och miljödomstolen i första instans. Det vill säga att man får betalt för sina rättegångskostnader oavsett om man liksom vinner eller förlorar målet. Sen finns det lite varianter på det. Ibland överklagar båda så, och då kan man prata med sitt juridiska ombud om det så att man vet vad som gäller. Ja, då kommer vi över till det som är lite aktuellt. Och det är att vi har ny lagstiftning att tillämpa. Och den här lagstiftningen trädde i kraft den 1 januari 2019. Och liksom grunden och syftet med detta, det är att genomföra en energiöverenskommelse som är ett liksom politiskt beslut. Och det var regeringen tillsammans med Kristdemokraterna, Moderaterna och Centerpartiet som enades om ett mål för landets energiförbrukning. Och då är det så att 2045 så ska Sverige inte längre ha några nettoutsläpp av växthusgaser, och 2040 så är målet att ha 100% förnyelsebar elproduktion. Och då ställs ju det krav på Sveriges energikällor, och vattenkraften är givetvis högintressant. Det är så att vattenkraften idag står för närmare hälften av Sveriges energiproduktion. Och en hög produktion av vattenkraft är en viktig del i arbetet då för att uppnå de här målen enligt politikerna. Samtidigt måste Sverige leva upp till EU-rätten. Och här finns det krav på vattenverksamheter och att man ska ha moderna miljövillkor, alltså moderna miljökrav för den svenska vattenkraften. Så de här två sakerna som har liksom spelat roll när man har tagit fram den här nya lagstiftningen. Det som man kommer göra nu, det är att ompröva miljötillstånden för befintliga kraftverk för att de ska få moderna miljövillkor. Många av de här tillstånden är ju från 60- och 70-talet. Och de är absolut inte moderna, och de är speciellt inte moderna utifrån renskötselns perspektiv. Och då är det så här att det har tagits fram en nationell plan för detta. Och det kan väl i och för sig vara bra. Jag har i och för sig ganska starka åsikter om den här planen. Bland annat så tycker jag att man inte på ett relevant sätt har tagit hänsyn till rennäringen. Och det är lite problematiskt tycker jag. Jag tycker att det borde vara tydligt att vi har ett urfolk här i Sverige, och när man tar fram en nationell plan, det är också gjort någon form av miljökonsekvensbeskrivning i samband med. Där borde det varit jättetydligt. Så det känner jag tyvärr brister. Men det finns i alla fall en sådan nationell plan som är framtagen. Och det handlar om dels vilken ordning som man ska göra med omprövningarna. Alltså, och det kan man ju titta då för respektive sameby. När aktualiseras de här omprövningarna för oss? Sen tänkte jag, jag ska berätta om några saker som liksom, några hållpunkter som kommer att gälla inför de här omprövningarna. Det här är ju helt nytt, för att det är ny lagstiftning och det har inte skett tidigare. Så det är många oklarheter. Jag tänker så här, att samerna ska, renskötarna ska ta ett initiativ, vara ganska tuffa i dialogen och se till att renskötselns intresse verkligen liksom tas om hand.
även om det finns brister i lagstiftningen så finns det stora möjligheter att påverka eftersom det är mycket ett oskrivet blad. Då. Med det sagt så ska en sån här omprövning föregås av något som kallas för regionala samverkansprocesser. Och här ska då frågeställningar hanteras och analyseras gemensamt av länsstyrelse, berörda verksamhetsutövare, övriga myndigheter, kommuner och intresseorganisationer. Och här får man ju då hoppas att SSR kan finnas med. Och också Sametinget och länsstyrelsen kan liksom ta om hand samebyarnas intresse. För problemet är att enskilda intressen, alltså samebyn som berörs, inte är inkluderade i den här gruppen. Och det är ju problematiskt givetvis. Men man får försöka påverka på annat sätt helt enkelt. Och också föreslå att man kan vara med trots att det inte står i uttryckligen att det är rimligt. Däremot så framgår ju det att renägen som allmänt intresse, man ska ta hänsyn till det. Men jag är väl av uppfattningen att respektive sameby borde ha fått suttit med där själva helt enkelt. När man kommer lite längre fram i den här processen så kommer nästa sak som jag tycker är anmärkningsvärt, verkligen, och där också lagstiftaren fick hård kritik i remissrunderna. Det är nämligen så att det kommer inte krävas krav på samråd eller upprättande av miljökonsekvensbeskrivningar inför en sån här miljöprocess om ändrade miljövillkor, alltså moderna miljövillkor. Och det är för att man vill att det ska liksom bli lite mer effektivt. Men det här blir problematiskt, givetvis. Det är klart att det måste vara en väldigt noga redogörelse för renskötselns påverkan till exempel. Och som ju alla som berörs av vattenkraft, alltså alla renskötare, alla samer vet ju hur stor påverkan det har varit och hur orimliga och hur obefintliga villkoren är och skyddet för renäringen är. Så att problematiskt och återigen ställer jättehöga krav på renäringen, på samebyarna. Måste hela tiden jobba proaktivt här, hela tiden vara aktiva. Liksom ta sig fram, ta utrymme. Sen kommer det ju en vanlig rättsprocess så att där får man ju komma med alla sina argument och så. Men det är synd att det inte är obligatoriskt att det ska finnas med en miljökonsekvensbeskrivning och att man ska göra de här samråden innan. I vart fall, vad kan domstolarna göra sen då? Jo, då är det så här att det framgår 24 kapitlet 10 paragrafen miljöbalken. Det som domstolarna kan göra nu då, det är upphäva, ändra och besluta om nya bestämmelser och villkor i den utsträckning som behövs med hänsyn till skyddet för människors hälsa och miljö. Så att det kanske är stora förändringar i min uppfattning i de här miljöprocesserna och det kan bli betydligt mycket mer rimliga miljövillkor i förhållande till rennäringen. Och då är det framförallt, man faller tillbaka till de bestämmelserna som jag har gått igenom här, andra och framförallt tredje kapitlet miljöbalken som aktualiseras i de här nya prövningarna för de moderna miljövillkoren. Här kan samebyarna vara med och skapa rättspraxis på det området. Så det är viktigt för de samebyarna som går ut först i de här miljöprövningarna att verkligen driva de frågorna hårt. Det kommer att få en betydelse för resten av Sápmi. Ja, här kommer det också bli en högre krav på domstolarna ska jag säga. Eftersom det inte kommer finnas någon miljökonsekvensbeskrivning och inga samrådsunderlag. Så det gäller att domstolarna tar är mer aktiva helt enkelt. De bjuder in också och ser till att samebyarna får uttrycka sin åsikt i de här processerna. Och det ser ni säkert nu då att det här enligt min uppfattning är ett tydligt brott mot 27 artikeln i CCPR. Här blir man inte konsulterad på det sättet som ju är ett krav enligt
internationella konventioner. Och tråkigt att Sverige när man gör en ny lagstiftning och får också kritik för detta inte faktiskt står upp för samernas rättigheter och följer internationella konventioner. Men som sagt, ni får ta ett eget ansvar och ta så mycket hjälp som det går. Använd er av era intresseorganisationer och driv de här frågorna. Det jag tycker att ni ska göra mer är att se över de här gamla avtalen som finns. För att, och jag, det har jag inte djupdykt i. Det har inte legat i mitt uppdrag än här heller. Men vad står det i de här avtalen? Vad får de för betydelse nu när man gör de här omprövningarna? Jag skulle säga så att det borde gå att argumentera för att de ska rivas upp. För att det just inte var moderna miljövillkor. Och att avtalen byggde ju på hur det såg ut på den tiden och nu är det helt andra förhållanden. Men som sagt, det här är något som man måste titta vidare på. Och sen ska jag säga något slutligen här också om rättegångskostnaderna. Och här är väl nästa sak som man starkt kan ifrågasätta. När man kommer till, det sa jag innan här, man ska föra processer. Miljöprocesser rörande vattenverksamhet så har man rätt till sina rättegångskostnader för det anses vara ett sådant liksom ingrepp. Men de här omprövningarna för moderna miljövillkor, de skiljer sig åt de reglerna. Där har man inte rätt till, ersättning för sina rättegångskostnader. Och det är också problematiskt för hur ska man då kunna föra sin talan på ett rättssäkert sätt. Det är tråkigt att det är så. Men jag uppmanar trots det att liksom arbeta hårt med de här frågorna, driv frågorna och se till att det kommer en förändring. Ta den hjälpen ni har möjlighet av jurister. Försök att samordna och se till att ni ändå liksom kommer en rejäl bit fram. För att det är inte rimligt. Ni har lidit sån skada i så många år och här öppnas det en möjlighet till faktiskt skulle jag säga upprättelser för rennäringen och för samerna i stort. Ja, jag är väldigt glad och tacksam för er uppmärksamhet. Om man tycker att det här är ett intressant område så kan man också läsa en utredning som jag tillsammans med kollegor har skrivit och som finns på SCI:s hemsida. Den heter Rennäringens skydd mot vattenkraftens markexploatering. Så läs gärna vidare där och om ni har några frågor eller tankar kring detta så får ni givetvis kontakta mig också. Då tackar jag för idag.